maträtt i skafferiet. Ja, jag spyr snart. Inget användande. Ja, fy. Det ser för hemskt. Jag heter Basse och min assistent här kan presentera sig själv. Jag heter Felix. Bra, gott. Och idag ska vi laga lite mat. En 3-rätters middag. Förrätten vi ska göra kallas de petit clic de crabe. Ja, små klickar med något skit betyder det ungefär. Ja. En av de viktigaste ingredienserna i den här maträtten är cornflakes. Utan dem så blir det ingen... Ja, vad nu är för någonting. Man ska ha en näve cornflakes. Har du stora nävar så... Ja, då får du ta mer av allting annat också. Och sen ska man göra så mycket kul med de här. Man ska nämligen krossa dem. Sen så börjar man. Det är fint. Sedan tar man en skål och häller ner alla cornflakes. Det var inte så smart. Det var en regna här så... Det är ett skit och jag gör allt. Nu ska vi ha i en annan mycket viktig ingrediens. Vatten. Här har vi typ en flaska vatten. Och för att göra så att det inte finns några klumpar i vattnet så ska vi siva det. Jo, där var en klump. Nej, nu försvann. Ja. Det var inte mycket fint vatten där. Nej, vi får ta lite nytt. Sen skiter vi oss i det. Ja. Och det måste vara kallt vatten. Sen häller man i vattnet här. Ser det lite ut som en spya, men det blir värre senare. Ja. Nu ska vi ha i andra viktiga ingredienser. Mjöl, sirap, lite skorpmjöl och kola och lakritssås. Och detta har du förstås förberett. Nej, har inte alls. Ja. Sen tar man en sån här, en mjöl, lite till kanske. Sen tar man in sirapen. En klick sirap. Det måste vara ljus sirap. Annars blir det inte bra. Nu ska vi till ett skorpmjöl. Nu ska vi blanda innan vi häller i de sista ingredienserna. Hade ni nu haft lukt-tv hade det luktat ungefär som välling eller någonting. Ja. Fast lite annorlunda. Det är nästan lite gott ut. Nästan. Bara nästan. Sen tar vi lite kakao. Ingen skedar heller. Lite dåligt med skedarna tycker jag. Det ska ha en liten smak av choklad. Sen har vi lakritssås. Men nu får man inte överdriva med ingredienserna. Jag hatar lakritssås. Och en liten skvätt kolasås. Vilken blandning. Det är lika viktigt som lakritssåsen. Alltså inte alls viktigt. Ja. Då är det dags för reklampaus. Fint. Jag vet. Så ser ni det i botten. Det var väl konstigt. Skitsamma.
sluta. Nu fick vi fram en liten dyrbarhet här. Odense nougatsås. En liten klick. Ja. Får vi ut lite rostad lök. Ja. Det är trots allt inte jag som ska äta det. Vi har ju provsmak. Ja, meningen med det här är att man ska få den rätt stel. Så man kan lägga upp det i små klickar med en tesked. Och sen låta det svalna av i kylskåpet. Nu måste jag tydligen ha missat någon ingrediens här. Så det blir inte så stelt. Så som spya. Men i alla fall så har jag ändrat om själva konceptet med den här. Så det ska bli en drink istället. Som vår provsmakare kommer ha lite. Kommer du mycket glad för. Det blir mer som en liten drink till maten. Det får räcka. En droppe ska räcka. Sen får det stå där och diskas. Under tiden som den står och diskas själv, som jag verkligen hoppas att det kommer att göra, så ska vi laga huvudrätten. Den har inget riktigt namn, men det kan vi komma på efterhand. Till vår maträtt behöver vi knäckebröd, Odense nougatsås, kolasås, ost och lite annat. Kalles kaviar. Kalles kaviar, ja. Ja, du glömmer saker ibland. Nu kör vi på. Sen tar man på lite nougatsås. Inte för mycket nougatsås, för det är väldigt dyrt. Och vi har en väldigt stram budget. Ja. 10 kronor i timmen. Nej, jag menar vad vi får köpa mat för. Ja, jag trodde du menade vår lön. Så, där ja. Nu tar vi kolasås. Ja. Och så kaviar kanske? Visst, ja, det skulle kallas kaviar. Ja, det blir gott. Ja, det blir gott. Det är inte vi som ska äta. Nej. Det var det. Då ska vi ha några skivor ost. Fin skiva. Så. Och sen skär vi på några skivor. Är det här en dyr ost? Nej. Bra. En 10 på Ica. Nu tar man riktigt med ost så att offret, eller Ja. det som ska Smak. äta. Smak. Prova. Det ser vad som finns under. Ja, det är det som är det viktiga. Precis. Bra. Nej, nu ska du nu sluta kommentera, annars blir det bara skit. Medan ni har varit borta och lämnat in osten i kylskåpet har jag hunnit göra väldigt mycket. Jag har hällt på lite sirap, lagt på 5 russin och lite rostad lök. Nu är det bara det allra sista som fattas. Pärlsocker. Och för att det ska fastna måste vi ha lite mer sirap. Sen ska vi hälla på lite pärlsocker. Det blir lite mer än lite.